Jag vill inte sova. Nej, men det är dags att sova nu. Men jag är ju inte trött. Ja, men om du väntar lite så kommer säkert John Blund. Och vem är John Blund? Jo, det är så att det är ett trevligt litet sömnväsen som kommer hjälpa dig att somna. Men fy fan vad läskigt. Nej då, han är jättesnäll. Och med hans hjälp kommer du sova jättegott. Psst. Ja, jo, säkert. Så, försök att sova nu. Ja. Får jag se om Jonas Sund kommer då? John Blund! Ja. Godnatt. Godnatt. Så du var vaken? Vem fan är du? Oj, ursäkta mig min unge man. Låt mig få presentera mig. Mitt namn är John Blund. Jag sa, det är du som är John Blund. Det stämmer galant min unge man. Jag sa, det är du. Så det är du som brukar hälsa på barn mitt i natten. Du hör ju det låter. Ja, jo, alltså, men... Precis. Så ta ditt pick och pack och försvinn härifrån! Illa kvickt! Ja, men unge man, vill du inte att John Blund ska hjälp? Ska vadå? Ha? Kidnappa mig, ja? Ta med mig till Belgien och sälja mig, eller? Nej! Tror inte det, va? Jag skulle säga att jag skulle hjälpa dig att somna. Ja, så det tänkte du, va? Försvinn ur min åsyn! Ja, men unge man, är du säker på att John Blund inte ska hjälpa? Du verkar inte kunna begripa svenska. Okej, unge man. John Blund drar sig ur. Men nu är det redan för sent. För sent? Som den stolta medborgare jag är. Och de löften jag givit om att skydda Sverige gentemot dess fiende. Skydda alla Sveriges barn gentemot allt ont, såsom hungersnöd, svält, misshandel. Även dig, John Blund. Aj fan.